vilken kväll och vilken publik! Det här har varit en så fruktansvärt rolig resa. Och vi har tyckt det varit så kul att få spela en tredje gång på Sticky ikväll. Det är fantastiskt roligt. Nu tackar jag Vrångö Rhapsody för sig med att säga att hur det än går ikväll så måste showen leva vidare. Show must go on! Smash the cannon!